Har ni hört vår gäng? Vad heter det? Vlad eller? Ho! Folk har redan börjat! Han blev av med körkortet för att han körde var full. Alltså tre gånger. Det är dags att göra en riktig home makeover. Jag tänkte också tävla ut saker och ting i varje video. Vänta, det är typ något shit på linsen, kolla. Oj. Gott nytt år allihopa, det är 2022. Välkommen tillbaka ska ni vara till min första video detta år. För det första, vad har hänt? Vi har firat nyår och så här såg det ut. Gott nytt år! Gott nytt år! Kan jag ta en bild? Eller? Det är dags. Jävlar vilken kö. Alltså det här är fan sjukt. Jävlar vad dedikerade. Oj vad mycket cash de tjänar nu alltså. Det är Boy Gang, har ni hört Boy Gang? Vad heter det? Vlad eller? Jag heter Vlad. Just det, Vlad. Vlad. Vadå, när såg du mig senast? Jag har sett dig överallt. Vadå, vad? På alltså Instagram. På Instagram? Är du säker? Eller reklamer och såna här grejer. Alltså, what the fuck? What the fuck är det här? Alltså kolla vad fan. Vad sa du? Jag ser TikTok så. Ja gör det bro, fan vad nice. Kan du hjälpa oss? Jag faller inte vänta i en timme. Jag funderar på den här. Den här? Ja. Är det bara, är ni här bara för att köpa den här? Ja. Om jag går in och köper den åt er, kan jag bjuda den på er till dig? Okay, jag köper den åt er, men jag bjuder den till dig. Om jag får gå in i affären. Okej. Okej. 100 stycken. Det är lugnt. Vi börjar med en fyrverkeripåse. Oj. Till grabbarna där ute. Sen så köper vi... Vad kostar en skybomb? Ja, vad så att från det 4 stycken för nästa drag. Vi kör hela den här då. Crackling balls. Måste man man tänder på dem och kastar dem bara. Jävlar. Okej, vi kör en sån också. Undrar om vi ska ta en till sån här faktiskt. Shit, vad sköna ni är som jobbar till 10 ikväll. Riktiga alltså fan MC-boden. Shout out till er alltså. Där. Okej. Där är det er, grabbar. Tack så mycket. Fan, kolla, vi hade ju köpt några extra, jag vet inte. Afton. Några bomber. Ja, tack så mycket. Tack så mycket. Vi uppskattar det verkligen. Inga problem, grabbar. Det förtjänar ni. Det förtjänar ni. Ha det så bra. Gott nytt år. Gott nytt år, ha det bra. Du, det duckade värsta kan. Det värsta kan. 300 spänn. Men vi slapp stå i en timme. Alltså, du betalade boysen 300 spänn. Jag betalade, exakt. Oj, nej, nej. Oj, oj, oj. Ho! Ska han in här? Fråga, vänta, vi måste fråga. Vi måste fråga en sak. Är tomten här? Ja, han är den där. Hej tomten. Husen. Mår du bra? Jag åkte. Jag åkte hela vägen till Ryssland. Dennis vill också skaka hand. Hej. Han vågar. Hej. Hej. Jag får. Men det är Philips hoj! En dag den som träffade mig på vägen och gav mig den där! Hej hej! Vi säger tack tomte! Varsågod! Vad har du rökt för någonting? Jag har rökt på! Dennis!
honom ett till paket. Ja! Vet du, när Daniel gick förbi mig, okay, så sa han att Dennis ville bli en youtuber. Vill du bli en youtuber? Så jag får tacka så mycket. Tack så mycket, tomte. Ja, vänta, en fråga. Var har du köpt denna stol? Jag köpte den på NK i Ryssland. Nu kommer Daniel. Kommer vi höppna på honom? Jag sprang till Circle K. Tomten! Daniel, du har missat hela tomten. Nej, jag sprang hela vägen till Circle K. Det var stängt. Men var till cigaretter? Det var stängt. Nej, till tomten har det varit. Men lyssna, jag träffade tomten på vägen. Han sa att han kommer väldigt, väldigt snart. Han sa att han kommer snart. När kommer han? Vi har redan fått presenter. Ta fram den. Va? Här är din present. Vadå? Daniel, var tomten? Nej. Tack så mycket, tomten. Vad mysigt. Om 2 minuter är det dags. Folk har redan börjat. Hoppa. Så kommer vi ut liksom klockan 1 på natten eller 2. Och så snör det som fan. Damn. Vilket nyår alltså. Oh my gosh. Nyåret startar jävligt bra helt enkelt. För det andra, jag har fått mitt nya körkort. Som vi egentligen skulle visa i förra videon, men vi gjorde inte det, jag vet inte varför. Men här kommer det. Så skriver jag på så måste jag nog ha legitimation på det här. Ofta måste man skriva på. Men legitimationen ligger ju i brevet. Det är ju ett körkort jag ska ha. Du vet, oavsett om du har legitimation eller pass eller vad du har. Ja. Det är något som du ska hämta ut. Ja. Då måste du kunna identifiera mig. Ja. Men hur ska man göra om den hade gått ut då? Då hade du inte fått den. Va? Skojar du om? Ja, nej, jag skojar inte. Men det är ju så dåligt system liksom. Nej, jag skojar bara, det är säkert system. Dåligt system, ja. Tack så mycket. Tack. Oh my gosh. Han blev av med körkortet för att han körde var full. Alltså 3 gånger. Ja, så nu får han ett nytt. Du får ett nytt liksom. Nej. Oj! Vad är det här? Va? Oj! Men hallå. Alltså jag är såhär, vad fan. Shit, vad dålig kvalitet det är. Alltså det är fett dålig kvalitet. Alltså du ser ut att vara, alltså typ 45. Dude, jag hade fett bra bild. Alltså när jag skrev ut den. Ska man säga klippa det tillbaka. Hallå ja! Men shit, vilken jävla musche jag har. Och nu bara, what the fuck, såhär. Alltså jämför, när jag tog ut, du vet, från förra gången, alltså från fotoautomaten. Och den här. Alltså, fan. Kom igen nu. Jag är typ inte nöjd, alltså. Och nummer 3, jag köpte en ny soundbar till alltså vardagsrummet. En JBL 9.1. Jag trodde att den skulle vara bra. Den hade väldigt mycket problem. Jag ska lämna tillbaka den idag. Och jag är på Hi-Fi-klubben just nu, hallå ja. Det här är inget sponsrat samarbete, men jag tänkte köpa en annan soundbar helt enkelt. Det står mellan Sonos och en Samsung som ska vara marknadsledande. Så, så vi får se vilken det blir. Ja, men här var ljudet verkligen ovanför, alltså så här. Shit, vad nice. Ah, då blev det Elgiganten då istället. Åh jävlar, vart har vi hamnat nu, Jurin? Vi fick massage av Kostik i julklapp. Så vi ska gå på massage nu. Och jag behöver verkligen det idag. Så vad hände här?
Varför är det så ljust i det här kaféet? Okej, kom vi gå till kaféet. Det här var ju typ jätteomysigt, eller? De borde ju se, alltså, dimma ner lite i alla fall. Hålla, just det. Det är ju såhär överexponerat shit till och med. Hallå, kolla på lamporna. De lär ju... Det kanske är till växterna. Aha. Jag har aldrig vetat att det finns en gård här. På Drottninggatan? Ja, men här. Kolla vad mysigt. Jag vet, det är jättemysigt här. Här kan man chilla på kaffe. Hanna, alltså. Du kan ta ett kort på mig sen här. Mm. Eller? Okej, okay, så nu fick vi reda på att det är aroma antistress massage vi ska få. Hur känner du inför det då? Det ska bli fett nice. Jag är redan trött. Det är vi som har haft så mycket stress det här året liksom. Mm, det har vi. Då säger vi godnatt och så ses vi efter massagen. Ja. Hur var massagen då? Det var fett skönt, helkroppsmassage. Så de, alltså hela kroppen. Nej. Ja, jag känner mig som en ny människa. Tack som fan Kostik för den här presenten, eller julklappen. Ja, jag blev... jag hade kunnat köpa en Samsung 950A. Q950A för 8 eller 9000 kronor. De hade värsta rabatten från 15 till 9000. Han säljer var jävligt bra, så han sålde på mig en Sony A7000 istället och sa att den klår Samsungen. Även fast Samsung har både bakhögtalare och en subwoofer, så klår Sony A7000 bara med själva soundbar. Nej, så vi kommer inte ha högtalare bakom nu. Nej, nu åker vi hem och löser Philips Hue. Alltså just nu så är det kaos i vår lägenhet. Då är dagen kommen i ära. Vi är här med alla mina nya Philips Hue-produkter. Det är dags att göra en riktig home makeover. Sen när vi är klara med allting, för det är kaos i vår lägenhet. Alltså ni anar inte hur det ser ut just nu, det är helt kaos. Alltså, jag vet inte om man ser, eller det man visst. Men, ja. Vi håller på och verkligen fixar om här. Vi ska försöka göra det ultra mega mysigt. Vi håller på att göra om vardagsrummet. Vi försöker göra en streaminghörna. Vi försöker göra det helt enkelt supermysigt. Ja, just det! Och när vi är klara med allt så kommer vi visa en reveal. Och efter revealen kommer då tävlingsvinnaren. Som vinner en startkit på Philips Hue. Let's go. Nu är den igång. Ah, shit, nu är vi halvvägs. Vi har fixat sofforna. Eller inte fixat helt, utan vi har bara ställt om allt. Och allting börjar falla på plats. Det ser så nice ut. Det där kommer vara verkligen ett contentrum. Med dator, med tv, med Playstation, med tavlor, med... Vi kommer ha en happy ending. Alltså inte happy ending. Utan vi kommer ha en vägg som ska avskärma vår office och content. Eller säga, tv-rummet liksom. Kommer se jävla fett. Åh jävlar. Shit, vad tjock den är. Ja, jag såg det. Åh jävlar, det här är bra kvalitet. Det här är bra kvalitet. Mm. Nu snackar jag alltså. Philips Hue. Fuck. Wow. Oj, hur nice. Det händer någonting här. Oj. Och så löser vi en julan på en Kostik-krona också. Hoppa. Bam! Vi är på IKEA. Ja, och varför är vi det? Jo, för att tavlorna ramlade ner. Under natten. De gjorde det under natten. Fan vad sjukt. Så vi behöver spikar för att spika kött. Egentligen måste man borra med det pallar vi inte med. Vi behöver en vägg för att skilja vardagsrummet med datorrummet. Men vänta, den ska vi köpa den idag? Vi ska köpa den idag. Ja, det här tog några timmar. Fy fan, alltså kolla. Det här är en väggavskiljare. Det kommer vara så jävla sexigt när vi lägger det, alltså delar upp. Alltså ni kommer att säga, oh my god. Nej, men fy fan, nej. Nej, brors. Jag ska, det var jävligt nice. Det var nice, ja. Det var faktiskt, alltså... Det är så här... Du, alltså man vill inte ha så här. Du kan öppna dörren. Vad fan. Oj, oj, oj. Efter många om och men så är vi äntligen klara med vår home makeover. Det är helt sjukt. Det har tagit så lång tid att fixa, trixa, köpa shit, göra om i vardagsrummet, flytta på soffan. Ni såg timelapsen, det var helt sjukt. Men vi är äntligen klara, det är så jävla nice. Det är kanske lite random shit här och där, men vi är ganska nöjda med vår home makeover. Och de här hjullamporna, de är helt sjuka. Jag har testat dem. Ni ska få se nu vad man kan göra med dem. Så Google, tänd alla lampor. Okej, tänd 19 lampor. Hej Google. Tänd alla lampor. Nej, vänta, jag köpte en sån här grej.
Va? Eller jag fick ju en sån här. Kolla, man dimmar upp hela lägenheten. Bam. Man kan ändra direkt. Utan att prata med Google kan vi... Kolla hur nice det här är. Alltså, så... Wow. Alltså, damn, vad nice. Vi har gjort det. Kolla på tavlorna. Philips Hue har nyligen släppt en funktion där du kan koppla din Spotify till lamporna så de leker. Lamporna leker till musiken, vilket är sjukt. Men först, lite B-rolls. Jag är så jävla taggad på att visa funktionen, för det finns alltså en Hue, alltså vad säger man, app som man kan ladda ner till datorn och till mobilen där man kan styra alla lampor. Jag har totalt 19 lampor nu i hela lägenheten. Om du vill ha en fest hemma, gör så här. Du klickar in vilket område du vill att jag ska spela upp på. Jag har valt musikområde med max 10 lampor i området. Så jag har valt ut de bästa lamporna liksom. Sen kan man välja subtil, medelhög, hög eller extrem. Vi tar extrem bara för videons skull. Hur mycket de kommer blinka och så vidare. Man trycker på musik, påbörjar synkronisering, sen kan man välja tema. Och så söker man också, om man vill, på Daniel Norlin på YouTube, eller på Spotify. Och kör igång... Vi kör Boy Gang. Och så här ser det ut i lägenheten. Sköna på lätta, snabba som flash. Oj, är det? Den är kommit från en boy, den är bästa. Skratta fett högt när jag kör om din mesh. Jag har sjuka faktura, Boy Gang, ingen lime, de är fula. Jag krävs med trafiken och alla blir sura. Fråga min bror, gav en unge en bula. Ge dem inte en chans, inte ett val. Om du åker en skoter så finns det ingen lag. Alla stannar för rött, inte vår. Till och med där är alltså, det är jävligt coolt alltså att man kan göra, alltså, så här, man kan göra värsta festen hemma om man vill liksom. Och det som också är nice är att Philips Hue har en box som heter Philips Hue Play HDMI Sync Box, som synkar alltså allt som händer på din skärm när du spelar till exempel PlayStation. Allt är kopplat till den boxen. Och så kommer ljuset också att ändras. Så om ni kollar på TVn så ser ni att ljuset i bakgrunden ändras. Det är riktigt jävla nice och det ger mer atmosfär. Så nu är det dags att avslöja vinnaren. Häng med. Ja, de ska ju cyber på din kanal eller like eller sticka. Ja, det ska man faktiskt göra. Vi går in på din senaste YouTube-video. Hej Google, ändra alla lampor till gult. All right, nu är vi inne på min sista video här på YouTube. Och vi har ju 288 kommentarer totalt. Och då ska du bara scrolla och så den stannar på. Så nu ska vi Ctrl-F'a och se så att alla har stavat rätt. Och så kommer någon av er vinna en startkit av Philips Hue. Oh my god, jag är så taggad. Ctrl-F. Daniels Hue, 145 kommentarer, bam. Och alla som är markerade nu, alla är markerade med Daniels Hue, det betyder att de är med i tävlingen. Sen kan jag faktiskt inte kontrollera om de har likat videon eller inte. Det var en av tävlingsreglerna, men jag hoppas att de har gjort det. Det är oh nej, det är någon som ska Daniel och sen S Hue. Lukas, han är inte med för att han ska fel. Fett synd. Eller han får väl vara med då. Så vart min muspekare stannar på vilket namn, jag åker upp och fram och tillbaka. Vart den stannar är på... 10. Det stannade på Olga Ström. Oh my gosh. Hon är ryss. Olga då. Ström, du verkar vara ryss. Eller du behöver inte vara ryss för att du heter Olga, men det är ett ryss namn. Skriv till mig på det på Instagram och bevisa på att det är du som är Olga Ström. Då har du vunnit en startkit från Philips Hue. Fy fan vad nice. Kommentera vad ni tycker om hela den här setupen. Den var så jävla ball. Jag tycker det är så jävla nice. Här ska nu varje tisdag och torsdag klockan 8 börja streama. Antingen till... Eller jag tror till TikTok och Twitch samtidigt. Jag är lite osäker på YouTube än, men jag funderar kanske på att starta en gamingkanal. Hade ni velat se en gamingkanal, kommentera här nedanför så vet jag det. Jag tänkte också tävla ut saker och ting i varje video som jag gör nu för tiden. Så om ni har sett till slutet av videon så kan du faktiskt vara med i den här tävlingen och vinna en vlogging stand. Alltså ett stand där du kan streama, du kan göra TikToks, du kan spela in videos med din mobil, med en light runt omkring och ett stativ. Så det ni ska kommentera för att vinna ett vlogging stand från mig, från Daniel Lin AB, är... Vlogga med Daniel. Vlogga med Daniel, eller? Det är vlogging stand. Ja. Vlogga med Daniel, allt ihop. Vlogga med Daniel, allt ihop, inte ens hashtag, bara vlogga med Daniel. Vlogga med Daniel, så är det min tävling. Och likea den här också videon. Likea, se till att likea den här videon. Och skriv, kommentera, vlogga med Daniel, så är det med. Och i nästa måndag, eftersom vi släpper videos varje måndag, så kommer jag att utse vinnaren av den här. Lycka till nu. Och hoppas att ni får en riktigt nice kväll, eller dag, eller morgon, eller natt.
så ses vi i nästa video. Peace out. I sidan där, för att det sitter en skovelhjul från en motor där. Hörde du? Det ja, ett skovelhjul sitter där. Du vet, skovelhjul. Pina av fingrarna. Skovelhjul liksom.